Vad snackar vi? Vi behöver in fler sopor i gathern här. Alla är proffs. Baloo är ju dock en Baloo. Fast han var med förra. Han tar... Ja, det är lite så jag tänker också. Ja, det ökar han faktiskt. Ja, Abu Babu Baloo Babu. Hörda? Du ser inte in en röd nu. Ja, jag räknar på det just nu. Men kolla! Alltså, det är en sån jävla stjärna. Vilken jävla gather king! Ta mig! Du, vad hände med turordningen? Jag tog till och med honom. Vad sa du nu? Snacka nu igen då. Ja, hej. Hej, vad vill du säga? Jag sa, tjena Pontus. Hej. Pontus, kan du hälsa någon gång? Ja, var lite trevlig för fan. Sina grupper. Pontus. Vad fan är det? Jag hörde inte, vad sa ni? Jag ska känna Pontus. Du känner. Pontus. Pontus. Då visste ni att det var han? Han har bytt ett nick. Bro, min sån här data fuckade. Jag sa det, grabbar. Det är ingen fara. Nej, plötsligt kom Ahmed. Balla här. Hey, sorry, grabbar, min data, fuck it. Jag ska inte ge dem riktigt sexkom. Han har ju fått en sån laptop från gymnasiet. Som han sitter och spelar på. Direkt från orten släpper han i banan, min data, den fuckade jag. Var det inte han som var norman? Hon har försökt det från Holma eller något sånt. Från Holma? Han bor på Kruksbäck. Jag får en kroka, mannen. Men hur dålig är ni på knivet? Jag är så vilsen, var är de? Alltså, kom in. Alltså, jag kan inte träffa. Vänta, vad var det? En kniv jag såg precis. Yeah! Woho! Han kom hem den! Yeah! Jävlar vad ni skjuter! Det han, det han killen kvar, mannen, min data, den fuckade jag. Alltså, sorry grabbar, min data, den fuckades med mig, jag. Hej, det var exakt så. Mer och mer stroke på varje gång du säger. Ja, visst. Snart så kommer han säga det på engelska. Snart kommer han. Hej, grabbar, sorry, men min data, den fuckades, jag. Akta, Tille. Akta, Tille. Eld. Vad fan håller ni på med? Vad ursäkta, min data fuckades! Du borde säga så varje gång du kom in på Discord och fortsättningar gör sånt. Ja. Alltså ursäkta, men någon har fuckat med min Discord, jag vet inte vem. Han är inne i main. Ja. Åh, oh, baken med ryggen på mig. Åh, 43 på han och bägge mot knall. Åh, oh, blev du knivad? Sa jag att det var knivarna som är. Kniv, det är knivarna som är. Han är lite mer kyla, vad gör jag? Du ska bara hålla den, va? Nej, jag var rädd att han skulle börja kolla tillbaka, eller vad det är? Hur rädd var du? Nej, men det är okej! Vänt! Snyggt påga! Var han på glänt i vänt? Ja, det var han. Han var på glänt. För vissa beatboxar och Jansson härmar en gorilla. Han är fan close. För helvete, han gick ut och... En är med, en blå, en med, en blå. En med, en blå. King Tulle. Jag har blåa tak. In my blue shoes. Sista är på blue. Ja. Jag kommer med mig, så dubblar han ihop, kom. Han är här, det är här igår. Vill ni hämta bomben nu? Sjunger man jazz eller man bara spelar instrument? Den är nog stort bara. Jag tar den sen! Lägg lampen! Kan inte du ställa upp i talang och beatbox här, Jansson? Jo, om du vill. Ja, där är folk frågade om att vara med där ju. Vad skulle ni gjort där? Spela CS. Tatt på oss byxor utan händer. Du, den är ju vild. Samtidigt som ni gör det ljudet.
Ja. Upa, ulla, uga. Samtidigt som du tar på brallor utan... utan att mäla tänder. Han är höga i garaget. Garaget död. Kurage. Ja, då kliver vi. Kliver vi. Danny har tätt. Jag har ryggen. Minus 88 på en snubbe in i lobbyn. En in i vänt. Var gick han då? Han gick upp i himmel. Jag har bakat bullar, vill ni lukta? Nu är det officiellt, vi har en ny golvläggare! Ja, men lägg av! Men han är lite av en ny gammal, va? Nej! Var det fel på scoreboarden sist, allting var upp och ner för höga tydlig. Han är inne i squeak, bojan. Gud, sa honom. Vem är han? En sajt, en uppe. Jag är helt säker på att du tar här. Han är höger, du ser han. Vad ska han? Ja. Du möter harmlösa brottar. Var du ute och slira igår till eller? Nej. Hade du sagt det här då, fan? Ja. Ja, fan, jag håller skjuter när folk spelar, ja. Ni är med eller? Nej, jag skulle bara fixa min dotter. Wow. Fult att ljuga. Ah, här kommer Slinky bakom mig. Team har jag låtit missat ett skott. Nej. Va? Va? Du har en i ryggen snart. Pony skiter i jag. Det är två ryggar. Ovanför dig, ovanför dig, ovanför dig. Åh. Oh. Oh, jävla busunge! Riktig jävla snorkuk alltså. Och så han här, Mr. K. Man, jag vet inte. Boom, jag hade nyss. Vilka jävla boomar jag hade då? Fy fan, jag missade. Sälj VM. Vad kostar de på blocket att sälja sig? Nej, bortskänket. Kom ut avhämtning. Jävlar, här som andra. Fyller upp i vänster! Det är en ostoppbara och rassler! Det här är allt jag har att säga till er. Ska vi kniva sist? Ja, jag hoppar upp ta knivan eller? Kommer de bara kolla om nu? Jag bara halva, boys. GG! Någonting hände med min dotter! Jansson, håller du inte ett skit, eller? Oh, 85 i 5! Timme, eller? Var nu går det? Vad fan är det som händer här? Hur lever du? Två ute. De andra är nere, alltså. Det är bara springa ramp. En är main. De andra är nere. Ja, fan jävla. Får det här en till i mig? Herregud, du vet allting, Jansson. Alla är nere. En var nere. Bra. Vänta, Reppa. Nej. Vänta, Reppa. Oj, vem är som lägger golv, Lanny? Vad sa du? Ja, det är jag. Sreger snabbt. Sajt. Du är kniv och legenden. Vi har gemensam kniv, alla är samtidigt i alla fall. Vi bara droppar ner från heaven, jag har en flash, jag kommer inte upp. Jag har också en flash. Var är han exakt, vet vi var han är? Jag tror han är... Jag kommer flasha ut nu. Kolla han, ja, fucking Mr. KD. Ja, vad fan, jag råder i varje skott fick han. Du så jävla vad du fickade den alltså. Fy fan vad grisigt. Ja, snitt, va? Ja, gör det för publiken, kom igen, gör det för publiken. De har betalt dyra pengar för att sitta här. Nu kommer den. Oh. En till bara på röda. Nu kommer kniven. Nej, men ni är så jävla fire. Visa respekt! Du för sent! Visa respekt om han säger att han ska kniva i! Nej, ta av spel, grabbar! Jag är aldrig med. Nej. Nej, du hör han i den garagen. Är det sant? Ja. Där var han, tror jag. Men asså! Där, du såg han, där. Han är vid Chikorita. Du såg han, där. Nej, nej! Lek om hans tjänst. Han var väg idag. Ja. Fan vad gött på sin vinst. Fick någon dropp eller? Men vi får inte ha mer drops nu, vad är det för ögonen? Vi hinner, kom igen nu. Nej, nu då. Är det sant? Nej! Nu är det Big Brother. Mm.
Mm.